DC Extendo! Kör Extendo! Extendo! Okej, snabb disclaimer innan vi fortsätter med videon. Den här videon är typ 2 veckor gammal, så det vi reagerar på idag är tyvärr inte nytt. Men jag hoppas ändå att ni kommer tycka att den här videon är fet. Och gör ni det så får ni gärna lämna like, prenumerera om ni är ny på kanalen och lämna en kommentar. Nu vet ni det och nu fortsätter vi med videon. Tjingeling! Idag är det video. Tja allihopa, Matte här och välkommen tillbaka till en helt ny video. Idag är jag med Johan igen och vi ska reagera på Dizzy och Einars lillebror. Einars lille, det är Elvis. Är han hans lillebror på riktigt? Den 1 mars så släppte Dizzy Extendo, Extendo, Extendo. Men jag tänker så här. Det här är ändå nice. Vi kör en så här som clickbait. Vad fan är clickbait video. Men kolla här. Men tyst, hallå. Idag är ett sånt liksom guldläge, för vi har hört Dizzy innan och vi vet att han är ändå ganska bra, alltså legit. Och Elvis, det är bara nice att kolla på. Ja, han har ju också hört. Det som skulle vara bäst är ju Einar versus Elvis. Det skulle vara drömscenariet tror jag egentligen. Einar versus Elvis, det får fan bli nästa gång. Ska vi kunna ha 10 000 likes på den här videon så släpper jag en ny video i övermorgon. Och nu kör vi igång antar jag. Extendo, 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 Extendo. Nu kör vi. Nice effekter. Alltså legit nice alltså. Han fryser. Du måste ta det seriöst Johan. Okej, okay, nice, nice. Extendo, extendo. Jävla såg du den? Vilken jävla legit effekt. All nu är jag bruk. Nej. Nu kommer jag säga så här. Men jag ska ju kolla nej, på jag den. Vet, jag vet, jag vet. Men nu kommer jag säga så här. Nu kommer du säkert tänka så här att ja, men det här är inte coolt. Men alltså okej, okay, som jag sa förut, det här är coolt. För att det här är det en PNG igen? Nej, det här är ingen PNG. Det här nej. Är jag ska se det här. Det här är snyggt. Jag, det här är jag missade det där. Kolla nu. Där, alltså där, ja. Det var fan coolt. Det var, jag vet att det är en dolly zoom. Jag vet att det är det. Alltså men det är ju editing. Är det ju antagligen. Nej, fast är det för det? Att det såg ut som att det var en bubbla typ. Eller så här. Det var inte som ett objektiv riktigt kändes det som. Det var nice, mycket. Men jag vet inte om det var så Vadå, den var ju svinnice. Du, grejen är bara för du vet hur man filmar. Och ja, du har en Sony A77 eller vad fan de heter. Nej. Jo, då behöver inte du klanka ner på de som filmar. Nej men jag, alltså fan, jag klankar inte ner men du höjer dem till skyarna för att de tog en preset och la in preset. Och du bara, oh my god. Okej, okay, men det är som att du skulle säga till mig, ja men du laddade ner en FLP. Ja, och om du då men, hade sagt att den FLP är din och bara lagt ut den så här, kolla vad nice jag har gjort. Ja, oh, vet du vad FLP är? Fruity Loops Project. Project. Ah, äta, äta. Han bryr sig inte om the price. He don't care about the price. Vem som säger så? Jag kommer inte ihåg. Nej, inte jag. Vad fan är det nu? Jävligt nice locations de här på. Alltså, jag gillar det. Oh! Det här är aslegit, Johan! Va? Tänder de eld på en hel byggnad? Nu har det faktiskt gått för långt. För det här var legit. Det ser legit ut. Det ser nice ut, ja. Alltså det ser jävligt nice ut. Nej men det är så svårt att övertyga dig på något sätt. Nej, men du skulle inte kunna göra det själv Johan, det är det. Jag skulle kunna göra liknande. Nej, inte att det ser sådär bra ut med firen alltså. Jag kanske inte hade kunnat göra så bra. Men jag hade kunnat göra liknande. Jag vet exakt hur man gör den här effekten. Men grejen är att Nej men det blir roligt om jag tar fram ett projekt. Lyssna nu Johan. Det här är då det som jag har gjort. Och det är precis samma princip. Och då skulle vi kunna lära. Okej, det ser lite. Faktiskt jävligt bra ut bara för ja, och då får vi tänka att vi kan ju inte göra sönder Porschen. Grejen är att det här är det lättaste du kan göra. För det motion trackar inte någonting här. Möjligtvis lite. Nej men gör dem nu. Ja, det rör ju sig här. Det är ju det som är det coola. Ja, det är nice. Alltså det här är ju nice fortfarande. Jag försöker inte så här ta något ifrån. Nej, jag bara, det jag tänkte bara riktigt bra också. Alltså, det är inte, att det jag har gjort, jag har gjort samma grej. Så jag vill visa liksom att det går att göra ganska lätt. Jag har sagt det till dig tidigare. Du har talang inom redigering. Nu ska vi fortsätta med Extendo! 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 Hej lite. Oh, det där var nice shot. Alltså,
Om vi pausar lite. Han är arg, han är arg. Lugna dig nu. Yes. Är det Thomas? Sluta med Thomas. Allvarligt. Vadå? Får jag inte prata om han? Du, när ska du börja ta musik? Ja, just det, han är undercover. Ja, det där. Åh, Thomas. Varför tar du inte musikreaktionsvideos på ett allvar? Det gör ju det. Du sitter på, oh, Thomas! Alltså hela tiden, alltså. Wow. Alltså jag älskar de här shotsen när han står i studion och rappar. Det ser så jävla klint ut. Åh, rågsven. Brö. Det är inte det coolaste musik jag har sett, men det är så jävla coola shots liksom. Jag gillar det. Det är coola shots. Så den är cool. Varför sa du då? Det är inte den coolaste jag har sett. Det är väl ganska uppenbart. Alltså att de flesta är ju inte den coolaste jag sett. Alltså, det är så säger man ju när man menar att den inte är cool liksom, att den inte är nice. Men du sa ju sen att den var cool. Fast det, nej, det där, nu vet det fan vad du säger. Fast om man säger inte direkt, så nej, du menar att du ska säga det, då kan, det kan du ju säga till varenda video du har sett utom den coolaste. Nej, det är inte fattar det. När man säger så här, det är inte den bästa låten jag hört, det är inte den coolaste videon jag sett. Eller så här, exakt. Så. Det säger man ju när den inte är så bra. Det säger man när man inte riktigt vet. Nej, average. Ja. Ja. Kör. Nej, kör till den. Wow, det ser så. Dab! Ey! De använder samma shot igen, mannen. De kan inte edita två gånger. Så de tar två samma exakta shot. Det är inte okej. Jag blir chocklack alltså, på riktigt. Nej, men jag fattar ju, för att det var jävligt nice. Men jag skulle aldrig använda, eller man kan kanske göra samma shot två gånger, men det känns lite typ, det känns inte konstigt att göra det. För då förstör det ju lite timelinen i musikvideon att man tar exakt samma shot. Say well. Nej, såg du det? Det var ju blod där. Nej, jag tänkte mer på det. Det här var en cool effekt. Ja, det har de lagt in, ja, just det. Det ser nice ut. Men det är ju bara light rays. Ja, ju, men det är så coolt. Det är jävligt simpelt, fast ändå, det ser nice ut. Vi har snackat om detta. Ja, men du säger... Jo. Men nu sa jag så här, Johan, att... Hey. Att jag tyckte det här så snyggt ut. Och sen sa du som att det bara, ja, men det är bara suffer lights eller vad fan är det? Nej, men jag säger nej. För du säger nej. Du säger det som att det är liksom okoolt. Ja, men det där är ju bara den effekten. Det är ju bara den. Nej, men jag säger det för att jag är Mattias, jag måste bara visa att jag är en music video guy. Nej, lyssna. Men det är samma sak som jag säger inte att det är dåligt. Det är samma sak som jag sa legit. Ta instant replay och säg när man hör att jag säger det där är nice. Det här är inte, du säger inte det för att det är, du säger bara som att, ja, men det är bara den där. Det är som att jag skulle säga så här, har du en soundgudizer på din kick i mastern typ? Jag säger ju soundgudizer för det första. Nej, men kolla här. Nu vill jag bara ta den här med soundgudizer. Ni som inte vet vad soundgudizer är, ni behöver inte ens veta vad det är. Ingen vill prata. Nej, ni som vet vad soundgudizer är och säger att det är ett dåligt plugin. Jag använder. Men sa jag att det de gjorde var dåligt? Du säger det som att det är en dålig grej. Du bara undrar fettet. Säg din skit, sen ska jag förklara exakt vad jag menar. Nu ska jag förklara. För det är de som säger att typ om jag använder soundgudizer i master. Nu gör jag inte det för det är ett jävla dåligt plugin. Men då är man dålig för det. Och det är exakt det här du säger med lights-grejen. Sapphire Sweep Lights, vad fan heter. Men ryck upp dig för fan. Kolla här, nu ska jag förklara vad jag menar. Ska jag förklara vad jag menar? För fan. Avbryt mig inte, skrik inte. Slå mig inte! Nej, vi bryter av hans kropp! Jag lärde mig gatan tidigt och det var fett. Nej. Ja, jag vet exakt vad jag har för kritik till den här skitvideon. Nej, jag ska. Det är ingen skitvideo. Jag skojar. Skjut mig inte. Det här var en bra låt dock. Ja. Jag kan säga så här. Låten var sämre denna gången. Bam. Jag sa det. Jag är sjuk i huvudet. Jag sa det. Men inga av de här är liksom... Jag får ingen feeling av några av dem. Vad är det för feeling du vill ha? Men att man ändå ska sjunga Kåten, med... Feelingen ska vara lite som att man kan... Det ska fastna på hjärnan och det ska vara att man kan sitta och genuint
sitta och gunga så här. Ja, vadå, så du brukar sitta och fake gunga då i den, till extendo bara för att han inte ska skjuta dig? Nej. Ja, men det jag skulle säga är jo, att... Jo, men det kärde ju... Nej. Jo, jag kommer... Ska jag möta dig vid nu? Nej. Nej, jag kommer... Det ska du inte ha. Ja, ska jag ha inte mött en så... Det kan jag. Ja, det skulle säga är att musikvideon den här gången är bättre. För det är inte så mycket bara typ vi står ute och kollar att polisen står där. Kolla, det måste jag hålla med. Det måste jag hålla med. Det är mycket snygga shots och sånt faktiskt. Men. Har de här shotsen? Har de här shotsen? Det här shotet. De här shotsen. De här shotsen. Och de här shotsen till exempel. Sen så helt plötsligt så bara är de tillbaks på ruta ett. Ja. Mitt i nice shot så blir det shotet. Varför har de med det här när resten av videon är så här nice? Ja, jag vet inte, jag fattar. Det förstör ju hela grejen, ja, att det här är asnice och sen bara nu ska vi gå och köpa kaffe på pressbyrån. Det är så random bara från ingenstans. Nu är vi tillbaks på våran gamla musikvideon är en upgrade. Men alltså musikvideon är definitivt en upgrade. Alltså 100% är det. Men låten är lite sämre. Så att jag skulle säga att jag ger den samma betyg som jag gav innan. Jag kommer inte ihåg vad det var. Du kan ta ett replay-klipp, du kan ta vad som helst. Jag vet att det inte var mer än 7. Så att bam, jag tror det var en 5,9 kanske. Nej, men något sånt. Alltså det är alltid när det är såna här, så här stora typ, så har de alltid bra prodders. Så det finns inte så mycket att säga om musiken egentligen. Det är nice bara. Okej, men nu ska vi faktiskt gå över till Elvis. Och jag är så jävla taggad på Elvis musik. Det är helt jävla galet. Jag är också taggad faktiskt. Ja, kör. Simple film vision. Det är vinter. Ja, det är ju Vinterboomin, eller? Le Vinter. Är det inte han Vinterboomin? Jag håller inte koll, men jag vet att Vinterboomin är nice. Vad fan är Vinterboomin? Jag vet inte. Jag vet ingenting han har gjort. Men Victor har sagt att han är nice. Är han producer eller? Jag vet inte. Någonting jag måste säga direkt är att jag vet för att du... jävla shots. Jag visste att du skulle säga, för vet du varför? För det var en gång 2019 på YouTube-soffan. Då reagerade du på Anjas musikvideo. Och då sa du att alla de här streetvideos är så jävla fula. Det som var min poäng med den här Anjo-grejen, det är när man har en soptipp som bakgrund. Det här är inte trashigt. Vad det här fan är det här? Om inte det här är trashigt. Trashigt? Det här är street. Okej, det var fan lite trash. Alltså, det här, vad fan. Nej, det här. En mikro och allting. Han är ledsen. Något sånt där. Du måste skissa innan du ska måla. Det är så jag gör när jag skapar mina låtar. Gussarna då ringer i och mannen de är kåta. Ge mig en timme och jag gör dem alla våta. Elvis, som vanligt. Det är Elvis type. Det här är Elvis, Elvis grej. Det han gör det bra. Alltså, Elvis chillar alltid med gussarna. Det är helt han chillar alltid med gussarna. Men det var samma som på Ome-videon. Ja. Självklart. Han hade ju fan samma outfit som i Ome-videon. Ja, det är exakt samma keps. Det var efter musikvideon typ så här. Ja, typ. Så, ja, det kan fan vara det. Alltså, det är så jävla legit alltså. Han skiter i alltså. Men det är det som är så nice med Elvis. Han legit bara skiter i. Jag tycker det är jävla legit. När vi kommer då jag bajsar. Du skiter ner när jag kommer för jag är så läskig. Ja, du fattar. Inte Gud ska skicka mig till helvete. Alltså, wow, vilka gussar han har. Alltså, det här är fett alltså, Elvis. Elvis, min bror, det här är fett alltså. Jag älskar det här. Vilka gussar han har. Men vilka... Du säger liksom inte så här nice musik eller någonting. Du ger han en komplimang. Vilka gussar han har. Nej, men, ja, inte men... det är lite
kvinnoförnedrande. Fan, det här är bra alltså. Okay, det här var lite... Det här shotet förstörde ju lite. Alltså resten av shoten är ju asnice filmade. Men det känns som att det här var ju lite... Vad hände? Eller så är det att det är för mycket effekter som gör att bitraten fuckar typ. Men det ser inte nice på YouTube. Jag har på mig handskar, bro, jag får gussarna dansa. Broden min branka, brorsan är fast på en anstalt. Jag har på mig handskar. Är det Einar? Nej. Är det inte det? Nej, så det är så. Det är Ludse dock. Det kan fan men vara Ludse. Det där kan, legit, det är inte Ludse. Det är inte Ludse. Det är inte Ludse, men det ser fan lite ut det som Ludse. Det kan fan vara Ludse. Det skulle alltså kunna vara Ludse, ja. Vad är det med Elvis låtar? Allt jag får on the floor mitt i slutet av droppet, den här hucken. Det är rätt nice. Det är nice, men det, det här förstörde faktiskt vibe. Nej, men det var den här Sally Boy. Den Sally grejen, Boy, varför ligger den inte i början? Varför har han taggen här? Men det går inte vibe när det är for a floor alltså. Jag måste ändå säga alltså, om jag ska rata Vlad Elvis far. Vad är det? Jag tycker att musikvideon, eller låten rättare sagt, är mycket bättre än en första self-made. Tycker jag i alla fall. Alltså jag tycker också det är nice. Och då är det ju mina average guy. Så jag har inte såna här coola guy. Ja, jag är väl en kille eller? Average guy. Average guy. Eller ditt hooken är nice. För han har någon slags lite känsla i det. Typ såhär, som att det är lite sad typ nästan. Brorsan är fast på en anstalt. När han säger såhär, Branka. Att man har, att han har, att det är känslan här. Ja, han är såhär, han går in för det här för fan. Det är sant, det är sant. Det är en typisk grej som artister gör fel. Att de sjunger bra, men de har ingen känsla när de sjunger. Och då blir det helt fel tycker jag. Men vad ska vi ge för rating, mannen? Alltså för grejen är, jag vill nästan ge ganska låg. Hej då! Så stäng av, nu stänger vi bara av. Det gjorde bra. Ska vi göra? Ja. Som jag brukar säga, det här är någonting som bara stryker den direkt. Det går inte att lyssna på detta på bara tyvärr. Det går och går, det gör jag alltid. Men det är inte barvänligt, förstår du vad jag menar? Men du, ena videon är det klubb, andra videon är det bar. Det, men det är två helt olika saker. Jag har inte kommit, jag kör alltid tre steg. Jag kör klubb, jag kör bar och jag kör fest. Nej, du kör inte alltid tre. Ibland kör du bar, ibland kör du fest, ibland klubb. Klubb är... Ja, klubb är mer faktiskt som jag skulle kunna tänka mig. Men ändå, det är på gräns att det skulle kunna funka på klubb. Bar fest är väl det om någonting? Bara ta ja nej nu. Bar, nej. Klubb, ja. Fester, vadå, ja. De var ju bar. Bar är nej, vad fan vadå, sitter du och säger? Vadå nej? Ja men bar är det. Jag ser ju för fan, de har ju för fan tagit av byxorna, vadå de är ju bar. Ja men bar, jag menar bar. Rumpan bar. Ja men vad fan. Totalt betyg. Ja. Vet du vad jag skulle vilja ge egentligen? Jag skulle ju nästan vilja ge en sexa ändå. På grund av att det är inte riktigt, jag kan inte ge, jag har gett. Vad gav du då innan? Jag gav 7, men jag, sen kom jag på att jag har gett ganska många 7. Ja, 7 ger alltså, du ju ganska stort. Alltså det är men okej, okay, jag ska, nu kommer jag sänka så det är lite tråkigt. Men 5,5, alltså på riktigt. Jag tänkte säga det nu också. 5,5, för jag vill. Jag tror jag gav mer till Selfmade. Men jag, den här är bättre än Selfmade. Låten mycket, alltså grejen är barsen Elvis i sig. Mycket bättre än Selfmade. Där vill jag ändå höja den. Jag vet inte vad jag gav den där, men höjd från själva musiksidan, där är det bättre som fan. Ingen snack om saken. Musikvideon
samma sak fast lite sämre om man ska vara ärlig. Så att 5,5 totalt men, betyg. Men det är det vi måste. Men Elvis är kung, han har talang och jag bettar mina pengar på dig så bam. Ja, som sagt så lägger jag också mycket på Elvis. Men inte pengar. Jag lägger annat. Jag lägger bitcoins faktiskt. Aha! Ja. Kör bitcoin. Kryptovaluta på Elvis. Krypto. Hej då! Dra ner byxorna bara. Nej men man blir bannad. Nej men jag ska inte med det, men ifall jag ska ha det som ett hot på dig liksom såhär ifall... Jaha, jag ska bara villigt visa min kär så du kan ha det som hot.